Nu ska vi ta och äta frukost. Vad är det där? En träpinne. Nej, det var en insekt. Det här är Chateau Chambord. Och detta är ett franskt renässansslott som hade sin storhetstid under 1700-talet. Det är en riktigt stor trädgård till detta också. Nu är vi inne på slottet och här har vi några rum där de har gjort om dem på 1800-talet för att de ska bli mer privata och trevliga. Och att de har lagt in parkett golv och sänkt i taket. Här har vi sovrummet där Ludvig den 14:s första fru bodde. Maria från Spanien. Här har vi kungens garderob. Där kungen bytte om och satte på sig andra kläder. Nu är vi utanför slottet Chateau Chambord och är vi i trädgården. Det är riktigt varmt ute, det är säkert närmare 30 och klockan är bara 11 ungefär. Och här har vi en litet vattendrag också framför oss. Kan man åka båt? Nu ska vi se hur varmt det är i bilen. Startar Tesla. Den är 26 grader bara. Tyder på att bilen står i skuggan. Men vi tar och startar lite förkylning här. Det är svalt och skönt. Går in i kupén. Då ska vi nog ta och betala parkeringen här också. Så där då är vi i Orleans. Och Superstation är också här vid ett Ibis. Hotell. Och vi behöver inte ladda så länge så att vi tänkte bara gå in och se om vi kan få en glass innan vi åker vidare. Det är faktiskt 30 grader varmt där så det vore gott att ta en glass. Ja, det fanns ingen enkel glass på Hotell Ibis så då har det blivit en efterrätt med glass. Så vi hoppar över det och tar det på en bensinmack istället. Så nu får vi faktiskt vänta lite på att bilen ska ladda. Och vi behöver ungefär 5 minuter till innan vi kommer till nästa supercharger. Och det ser vi där, 5 minuter kvar. Och när vi kommer dit så har vi just nu då 6% som är lite lågt kanske. Vi behöver ha 10-15% när vi kommer fram där för att ha lite marginal också.
laddhastigheten 96 kW. Grader ute. Riktigt varmt. Och batteriet behövde inte förvärmas här nu inför laddningen i och med att det var så varmt ute. Här på Supercharger står det en belgisk modell S också. Nästa stopp här har vi tänkt att ta lunch också, så kan man stå lite längre och ladda. Bygga borta. I tröja. Sjutton mil. Det är säkert också ett Ibis hotell. Ja, shoppingcenter också. Ja. Ja, vi får se vad de kan erbjuda där. Jag ser här att laddhastigheten går ju ner långsamt, eller började på, tror det var 115-117 kW. Och efter 55 kW, 55% ungefär, så börjar den då gå ner i hastighet lite. Och blir långsammare och långsammare. Men 85 kW är ändå väldigt bra. Det är mer än och andra bilars snabbladdare som är på 50 kW. Så. Jag tror att det räcker så. Nu har vi 13% som kommer fram där till nästa supercharger. Så nu tar vi och kopplar ur och åker vidare. Nu står vi i Troje. Inte hur det ska uttalas riktigt, jag bryr mig inte heller. Ni får gärna kommentera mitt franska uttal av städerna. Och nu ska vi ladda, och vi står ensamma här på den här superchargern. Det är ett stort köpcenterområde, så det finns mycket affärer och restauranger i närheten. Innan vi åkte så beräknade bilen att vi skulle komma fram med 15% kvar. Vi kom fram med 10. Och det berodde på att jag körde lite fortare än hastighetsbegränsningen. Och det är också ganska varmt ute, så vi har kört ganska mycket med AC:n. Så vi kom fram med 10%, beräknat 15. Och vi har kört 216 km med en snittförbrukning på 199 watttimmar per kilometer. Och vi har ju kört 95% motorväg. Så, då ska vi ta och äta någonstans, så nu får bilen stå och ladda en stund. Ja, så här blev det när vi beställde på Burger King och på franska. Det blev en liten blandning av lite olika saker. Jag fattar inte hur det kunde bli så här. Så där, då har vi ätit klart på Burger King som det blev. Och nu har vi laddat till 97%. Och
och det är ju lite onödigt mycket. Så nu kopplar vi direkt och åker vidare. Nu är vi i Moulin Brûlé, strax söder om Verdun, som alltså var en av de största fronterna under första världskriget. Och till Moulin Brûlé så kom då massvis med lastbilar för att komma transportera förnödenheter och transportera bort sårade. Det kom en lastbil var 15 sekund med förnödenheter.